45 då. Ja. Då kör vi sista sträckan. Ja, kom igen nu. 80, vänster 5 minus till krön. Passa upp höger 2. 10, kom igen nu. 5. Bra. 80, vänster 5 minus till krön. Passa upp höger 2, 150. 150. Höger 5 minus, nyper något. Till ja. Vänster 3 plus, dubbelvarning 60. Höger 2 plus, över bro, omgående vänster 2. Höger 2 plus, över bro, omgående vänster 2. 100. Höger 6, 150. Lyft till vänster 4 minus, över krön, trångt. Här. 60, krön i höger 3 plus, öppnar över lyft. 80, bro omgående, kort vänster 2 i vägskäl. Här, kort vänster 2 här. 60, vänster 3 minus, nyper något. Smalt 60, höger 6 över lyft. 60, kort, höger 5 minus till kort. Vänster 5 minus i, höger 4 plus. Till lyft. Vänster 5 minus 100. Ja. Krön i höger 5 minus 50. Höger 5. Vänster 5 minus 60. Vänster 5 nyper förbi vägskäl. 50, höger 4 plus till vänster 5. Över krön här. Ja. Höger 5 120. Vänster kort vänster 4 plus. Här 100. Höger 6 över krön, lång, nyper något. 80, vänster 6 över krön. 80, vänster 5 över krön, smalt. Till vänster 4 plus, 60. Vänster 4 plus här, 60. Vänster 5, 100. Håll vänster över lyft. 50, höger 4 minus, 120. 120, litet krön i höger 6 till lyft, 150. Pass upp, höger 3 i vägskäl, hinder inner. Höger 3 här. Över krön, 100. Uppe vänster 1 i vägskäl här. Uppe vänster 1. Hinder inner, 150. Krön till. Pass upp, sen höger 2. Sen höger 2 här. Hinder inner. Till vänster 4 minus. Över krön. Höger 4, omgående, hårnål vänster här. Det var mitt fel, förlåt. 150, vänster 5 plus över krön, 60. Höger 4, 50, vänster 3 plus till sen höger 3, halvlång, hinder inner här. 60, kort höger 4 plus. Höger 4 plus till vänster 3 plus 30. Krön i höger 3. Höger 3. 120. Pass upp. Sen vänster 1. Vänster 1. Vänster 2 plus till höger 5 minus nyper 3. Höger 5 minus nyper 3 i vägskäl. Hinder inner. Till grus. 50. Höger 2 plus här. Smalt. Över krön till. Vänster 5 minus till vänster 3 plus. Till höger 3 plus till vänster 2 plus här. 80. Höger 4 plus till vänster 5. Pass upp 60. Vänster 3 minus trångt. Till höger 3. Trångt här till höger 3 plus nyper. Vänster 5. Till höger 3 plus 80. Vänster 3 plus nyper något. Till höger 3 i vägskäl. Till höger 3 i vägskäl. Vänster 5. Kinks. 80. Vänster 5. Ja. Till höger 5. Ja. Vänster 5. 2.
nyper trångt. Till höger 3 här, till vänster 5, 60. Vänster 3 till dubbelvarning, höger 4 plus över Krönbro i vänster 2 lång. Höger 3. Höger 4 plus. Nej, vänster 3, dubbelvarning över bro. Ja. Till vänster 2 lång, till höger 2 plus till. Ja. Vänster 4 förbi vägskäl här. Ja. Höger 6 över grön, 5. Höger 5 plus 120 här. Ja. Pass upp, lyft här vänster 5. Till höger 3 plus smalt. 30 håll höger över grön här i vänster 4. Till höger 4 nyper något över grön, till vänster 6 mål 50 grön till, pass upp vänster 3. Den var tuff den. Nej, men det är bra ändå. Ja, den var tuff.